Ursäkta, är hon singel? Ja, jag tror det. Vad är det här? Jag kallar det för folkskola. Helvete vad gott! Han skickar hit dig för att hämta en läsk. Jag har aldrig hört på maken till snårgubbe. Vi ska få fin besök. CIA. Det kända CIA. So, is this soda? Yeah, initial case files date back to the 70s and the Cold War. Get me another bottle of that. But that's the only one we have. That's not my problem. Get me another bottle. Grogg är nog fan mer min melodi. Har du receptet på folksoda? I Berlin. What we need to do is look up Alan Carlson. He go up in smoke last year. Ska du inte svänga? Inte mig gjort. Ja, den syster Alice här på hemgården. Nu händer det saker här, förstår du? Vad är det? Nu börjar vi hemtrevligt här.